Ja, idag bär vi vägen fram till Tommy Ånby här på Gullmarsfjordens plantskola. En fantastisk magnolia människa. Jag har varit här flera gånger och den här vägen hit är väldigt speciell. Det känns som man kör i Alperna ena stunden och i småländska storskogen andra. Men det är värt varje sekund att åka ut till Tommy och hans fantastiska magnolier. Häng med! Ja, det här är en ganska ovanlig magnolia som är, jag tycker är väldigt spännande och vacker, som har en inupning, kan man säga, eller auriculat blad, alltså den är inupen i bladskaften. Vad heter magnolia fraseri och kommer från Östamerika, alltså Nordamerika. Och kan bli ganska stor, men är väldigt, väldigt svår att frösa, som man måste göra för att producera den eller ympa den då. Det går också. Så det är en av anledningarna att den är så sällan sedd i, eller finns möjlig att köpa. Men det här är väl ett exemplar på cirka 25 år och blommade kanske i år med ett 30-tal blommor i alla fall i skottspetsarna. Och är väldigt, väldigt tilltalande att se under också de här bladen, va? Nej, några av de här storbladiga magnolierna, de är ju, alltså ju mer man håller på med det här med magnolier, desto mer glad blir man i dem. Och speciellt när de blir så pass stora så att de blommar bra. Alltså de flesta, kan man säga, avger en otroligt doft, och speciellt om kvällarna. Och i den stora obovatan som står längst upp här i slänten så var det säkert över 200 blommor. Kanske inte riktigt samtidigt, men nära på. Och när jag kom hem en kväll här mitt i den blomningstiden som är i mitten på juni, kan man säga. Den heter ju junimagnolia på svenska. Så låg det som en enorm doft i hela trädgården. Alltså det var helt sagolikt, och det är sån underbar doft helt enkelt. Och vad som är väldigt kul, alltså obovata eller junimagnolia är känd för att ta en väldigt, väldigt lång tid innan den börjar blomma från det man sätter ut den, va? Jag tror min som står lite skuggigt här tog i alla fall mellan 18 och 20 år innan jag hade den första blomman. Men det finns ju hybrider med trepetala som blommar mycket yngre och bibehåller den här härliga doften. Så trepetala gånger obovata är ett väldigt bra val om man är lite upp till åren. Så att säga. Annars är ju junimagnolian med den häftigaste. Men den som står i förgrunden här med de här stora bladen, det är alltså en sån, alltså trepetala gånger obovata, eller om det är obovata gånger trepetala. Det vet jag inte, men den kommer också från Tore Widenfalks trädgård och en ymp som jag gjorde för en del år sedan. Och den, Tore Widenfalk, hade ju ganska många storblöriga magnolier i sin stora slänt. Och det var en han tyckte var allra finast, så den fick jag äran att döpa till Tores bästa. Så den heter... Så den måste ha varit sådd som trepetala, för han hade den som trepetala... Tores bästa, men den har blommat här och jag har känt på doften att det verkligen rör sig om en hybrid mellan den eller mellan dem. Men den är också sagolikt vacker. Det mest spännande som har hänt magnoliaodlingen de senaste 20 åren, det är ju faktiskt att poppelmagnolien har kommit in som en förälder i korsningar. Och de är väl speciellt intressanta för oss i Norden. Mycket på grund av att akuminatan då tillför en väldigt god härdighet till de mesta av sina hybrider. Alltså vi vet ju fortfarande, om man tar de här riktiga dåligt härdiga exoterna som är korsade med akuminata, så vet vi idag inte hur mycket härdigare de blir, men att de blir härdigare, det vet vi. Hur pass härdiga är akuminata, vet du det? Hur långt upp ja, i Sverige? Ja, alltså det vet vi inte kanske riktigt, men den har ju en del egenskaper som är bättre än den som anses
härdigast, och det är ju, om man säger Kobes, alltså japanska magnolia. Den har en del företräden och den går väldigt långt upp i USA när det blir väldigt kalla vintrar, alltså upp i, förbi Kanadagränsen. Så det har väl lite grann att kanske göra med proveniensen med den också, men vad som är så bra med den är ju att den med de här lynniga amerikanska vårarna då, där i och med att bergkedjorna är orienterade i nord-sydlig riktning, kan ha en dygnsdifferens på nästan 40 grader, alltså från minus 20 till plus 20 på ett dygn. Och så är den väldigt långsam på att börja vegetera på våren. Och den blommar relativt sent, och det tillför den också till de mesta av sina hybrider. Vilket gör att de ofta undkommer de här sena nattfrosterna då, men ändå blommar på barkvist. Så det är ju det många vill att de ska göra, att de ska blomma på barkvist.